So guys, mga apples ng hulog. Amo nang kuhaon ang we're gonna take the craft tour. Kuhaon na mo ang mga kuhaon na mo ang mga craft tour, guys. Can you come there also? Kung shadow. Kita man. So, guys, tara. Una ang mga craft tour. Vi ser dem ju mer sen när vi kommer hem där hemma. Ja, wala na sila, guys, oh. Naroon sila. Pwede sila i-standby. Kom här, hoppa till vattnet nu. Tana, Fras. Go back home. Let's go home, Frezzy. Fras. Come on. So, nasa siya gibutang uban diri. Tapit ni sa asa ang mga apples, guys. Dara. Pang tanong ang mga apples. Dere, gihikot ang usa ka ambot unsay tawag ani. Nasud kanan ba? Kita nagpaon. Men det luktar nog skit kanske. Det är en gammal fisk som är i. Jaha. Yung gipaonan og isda nga kuan mo ni baho kuno. Hörs inte. Nej, det hörs inget. Ja, det är inte så mycket. Vi får se. May isod. En gammal grej i detta. Inget. Jo, det här är ett par stycken. Vi får se. Uy! Och den där 2 då. stycken. Dua ka buok. Ska vi se. Är det en hona så slänger vi den. Det är en hanne. Det är en hanne. En man. Ja, den kokar vi upp. Var det en hona den andra? Ja, den var så liten. Den äter vi upp. Är det en man också den? Denna ja. Den du skickar tillbaka? Ja, det var en liten hanne. Aha. Jag såg inte vad det var, men det kvittade, den var för liten. Game over. Lite vid sidan. Lite på andra Ja, hållet. där kommer så många fler sen vi ska titta på det hemma. Okej. Så 3 stycken, det blir fint där inne nästa gång. Crayfish, guys. Crayfish. So the Crayfish Fest in Sweden is in August. So Ja, på dig. karong August Crayfish Fest. Karong huibis ang party dito sa balay. Start sa hunting season. Uy! Slog väl lossnat där. Det är som Hey! Någon. Jag ser. Nej,
Vilken är det? Vet du? Oj, såna, de är den största. Håll den. Ta den där bara. Håll bara. Du får hålla rejält ju. Ja, okej. Ingen fara. Lite power. Jag bara hålla. Håll rejält där nu. Så. Så har du den. Fint. Vi kan ta den sen. So mo ni siya guys. Karong huibis is party, crayfish party dire. So mo ni sila tanan crayfish, mo ning crayfish guys. Karong huibis so kung ano na ni sila lamingo na ni. Lamingo na ni sila. So ang paglaming ani gikan karon yalutoon siya ni Guibis. Today is Lunes nang tayo ay magkakilala. So dako siya guys no. Mo ni kinadakaan hindi kayo daghan nig unod kay ano raman lucky. Kita mo na sa na siya duha ka murag pakupako kani mo na patasabot nga laki ni siya. So dako sad siya uyamot sakit kay nagpapaakan ko ano mo na it matters ug yun sa pagkupot. So mo ni siya guys ang iyang butanganan hugasan ni siya nya mo ni lang laminganan hugasan ni siya nya din ni ani ni sila ibutang ana sila musakay for few days okay aron maglaming. En, Say Swedish. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Ay. 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 53, 55, 57, 59, 61, 63, 65, 67, 69, 70, 1, 2, 3, 74. It's great. Very great. Very great. Good. Det är perfekt. Vi kan inte ha så högt tryck sen. Nej, det är bara precis.
Och just om har ni hittat den? Finns det tungt med? Ja. Vad fan är för? Kräftskivor. Ja, Ica. Nej, fan, jag har gjort ett Ica.